Belöningssätt, det finns ju hur många olika sätt som helst och man får utgå från hunden, det är det viktigaste. Men det vanligaste som hundar gillar, det är någon typ av godis, någon typ av jakt. Det vill säga det kan vara springa ikapp någonting och det kan även vara springa ikapp er. Eller någon typ av kamp, det vill säga en trasa eller någon handduk eller någonting som man håller i och låter hunden dra medan du själv drar emot. Och har man en hund som bara är intresserad av godis, som vissa är, då kan man ändå, godis är bra på många sätt, men det är svårt att få upp hunden i riktig aktivitet med den. Och då kan man använda godiset, man kan hålla hunden i halsbandet och kasta iväg godiset. Och så triggar den lite så, ja! Eller man kan kasta godiset upp i luften så hunden får fånga det i luften. Eller man kan ge godiset direkt i munnen. Leksaker är lite mer, det drar upp hunden, medan godis kan lugna hunden eller dra upp hunden.